Pontus han racear. Peter han börjar jaga. Pontus leder. Pontus står ribban, han backar. Backar 2 gånger, vänta. Han kommer. Pontus har rakan. Han klarar rakan och kör han tar slapp bredställ. Ribban han tog lite för snabb kurva. Pontus jagar och backar. Och han kommer. Första ordningen! Pontus vann ordningen! Peter jagar. Pontus svänger. Pontus backar. Framåt. Pontus jagar Peter. In i ribban. Han klarar kurvan. Han smackar i ribbstol. Och backar. Flöjt och placering här. Det funkar ännu.